Ronnys mamma och pappa har varit uppe hela natten och byggt nya prototyper. De gamla gick ju i kras igår när Julias mamma Bianca sjöng så högt att glaset sprack. Jag känner mig faktiskt lite rosslig idag. Bara det inte är något med halsen igen. Mm. Nej men Julia, vad gör du? Om man tar 6 skedar så rinner det. Om man tar 8 skedar så blir det gegga. Nej men sluta med det där. Titta vad som händer nu då. Ludvig, kom du någon vart igår? Nej, jag hade ingen inspiration. Men det är ju gott om tid, ganska. Gott om tid? Ja, det säger du alltid när du ska komponera någonting. Och ändå håller du på ända in i det sista. Ja, ja, men musiken måste komma till mig. Och det gör den inte förrän den är redo. Vad ska jag göra åt det? Ja. Och vad har du tänkt att jag ska hinna repetera för någonting då? Jag har ju ingenting att repetera. Hej Ludvig? Borgmästaren, god dag. Bara bra, inga problem. Va? Klar? Nej, det kan man... Nej, men jag har kommit en god bit på väg. Idag? Nej, det passar inte så bra. Jaha. Jo, det är klart att vi är hemma, men... Ja. Okej. Ja, välkommen då, 2:00. Alltså, 1:00, ja. Jaha, adjö. Hej. Kommer borgmästaren hit idag? Ja, han vill höra ett prov från julkonserten, men det blir ju lite svårt. Ja, men varför sa du inte det då? Men det kan jag väl inte göra, det är min första julkonsert. Han får inte tro att... Att det är som det? Nej, alltså... Jo, snälla hjälp mig. Ja, vi måste baka någonting. Ja. Nej, vi hinner inte baka. Ska ni äta den där ändå? Det ville ni ju inte igår. Nej, vi får besök idag. Vadå besök? Men varför slängde ni den då? För att, Julia, skulle inte du göra någonting nu på morgonen? Öva? Ja, just precis. Du lovar att pröva med ukulelen idag ju. Jag går och ser vad Ronny gör. Hej då. Nej, men ukulelen. Jag tar med den. Tack för frukosten. Bort! Aj, vad gör du? Förlåt, jag försöker få Caliban att hämta pinnar. Man kanske borde visa Caliban hur man gör. Kasta en pinne. Apport! Som den komplicerade gasen skulle läcka. Vad då komplicerad? Ihoptryckt tror jag. Aha. Jag tror det är omöjligt att få Caliban att hämta pinnar. Vi kanske kan fråga din pappa om han kan programmera om honom. Jag tror inte det. Pappa är inte så bra på att programmera. Vi kan väl i alla fall fråga.
Få svetsarna någon, tack. Åh, Julia. Tack. Pappa, Caliban vill inte hämta pinnar. Inte just nu, Ronny. Nu kommer han. Lugn, Ludvig. Lugn, bara lugn. Det här ordnar sig, Bianca. Det ordnar sig, Ludvig. Bara lugn. Lugn, bara lugn. Borgmästaren, välkommen. Ja, tackar. Vad roligt att du kunde komma just idag. Ja, precis. Redan idag. Väldigt, väldigt ja. Trevligt. Ja, tack. Tack. Delikat. Var den? Jag menar, visst är den? Mm. Är det verkligen säkert att ni inte vill ha? Ja, alldeles säkert. Nu ska ni se, här ska ni få se. Här. Ja. Här ska ni stå. Du tar väl med pianot? Det gjorde en andra idiot. Kompositören här som gjorde musiken förra året. Flygel, jag har en flygel. Ser den här? Publiken och allt det där, det är precis som tidigare, ja. Och jag. Ja. Snötomten! Ja, den ska vara där. Ja, han blir mycket större i år. Ja, pratar 10 meter, ja. Jag bara hoppas att snön kommer att falla. Annars blir det ju ingen julstämning. För 2 år sedan kom det ingen snö alls. Katastrof! Ingen stämning, ingen publik. Sitter de hemma och tjurar. Snötomten påminner lite om dig, borgmästaren. Conny, ska jag säga Conny? Ja, lite likare väl. Hopp, nej. Nu Ludvig, nu vill jag höra. Ja, så det inte blir som förra året. Den jubelåsnan hade inte en ton och spelar du. Inte en ton. Total katastrof. Jo, då blir det succé. Eller hur, Ludvig? Är det inte fruktansvärt varmt här inne? I år blir det en succé. Ester, jag har kopplat in utblåset nu. Jag tänkte att det kunde vara bra. Nu ska vi se här. Sinus och enter. Då är det dags att plocka fram gasmaskerna. Det är bra, Ronny. Gästerna först. Lilla Newton. Ja, är ni med nu, ungar? Titta här. Nu ska den här kristallisatorn, som den heter, den ska komprimera gas. Och ja, den ska inte leka med försäkringsskull. Ska man alltid använda gasmask. Det är viktigt. Jätteviktigt. Nu kan ni titta här. Här kommer det snart en rök. Och den här röken, den kommer att bli fastare och fastare. För att slutligen bli en sån här. Ja, Conny, alltså, jag vet inte om jag tycker att jag har något att spela för dig än. Alltså, jag är inte färdig riktigt. Vill du inte ha en bit kaka till? Spela du, Ludvig. Det är därför jag är här, ser du. Mm.
Var är den där röken? Ja, jag undrar det också. Det är ju inget tryck. Jag saknar det där trycket. Jag får gå och öka på lite här. Ja. Nu ökar trycket. Nu ser vi vad som händer. Ja, titta! Du! Men... alltså, trycket är på max och det kommer ändå in. Det är jättekonstigt. Jag fattar inte det här. Borde vi lägga ut någonting någonstans? Det här funkar inte. Vad har ni för grannar egentligen? Det här är inte klokt. Alltså, man kan ju inte hålla på musik i den här röken. Ja, tråkigt det här. Ja, det här hade man ju aldrig vågat kunna tro. Det här trodde man inte om grannarna, menar jag. Finns ett ord för detta. Det är skandal. Aj. Oj. Dur i oturen. Nu slapp ju Julias pappa visa att han inte ens har börjat skriva på sin julkonsert. Ukulelen! Du kan få låna den om du vill. Får jag det? Ja, jag kan få tillbaka den imorgon. Tack! Vi ses! Oh.